Det är uppgift om två vikter som hänger i trissor. Så den här trissan hänger i taket. Och Det här är bara en upphängning av den här vikten i den här trissan som är här. Uppgiften är givet en referenshöjd. På engelska kallas det och Det betyder bara referens tillstånd för oss. Så Från den här höjden som har man valt att kalla det här SA. Det kan tyckas lite konstigt för det här är ju SC. Men den här repet är lika långt hela tiden och ändras inte. Så vi kan lika väl använda SA. Det är inte varit fel att ta ner dit, var man är tydlig. Och det här är då i det här laget borde bara vara van vid friläggning. Så om du frilägger den här trissan C så vi ser vi att spännkraften i den här kabeln borde vara hälften av spännkraften i de här två kablarna. Är du inte med på det så behöver du öva att frilägga den här trissan. Om inte det inte är någon friktion i vridningen här så är det samma spännkraft där som där. Så tänk efter när skulle det här kunna vara i jämvikt? Vad skulle relationen mellan massorna vara? För att det här ska vara i jämvikt. Jo, jämvikt skulle ha varit... Om MA är lika med 2MB. För att två spännkrafter skulle ska hålla uppe den här. Och en spännkraft ska upp på den här. Så om massorna var precis här balanserade skulle vi kunna ha jämvikt. Så, men redan när du löste sådana jämviktsuppgifter så borde du ha insett att... Om du ska tänka på en riktig situation. Att om den här är för tung, då kommer den att fara ner. Och den här är för tung så kommer den att fara ner. För de drar ju över det här hjulet. Så det vi ska göra här är att inte anta det där. Så massorna hos trissorna är försumbara enligt uppgift. Så det var givet att MA var 100 kg och MB var 20 kg. Så vi kan direkt se att eftersom den här är väldigt tung så kommer den här åka neråt. Och Så är det sökt. Hastigheten hos B. Och det här systemet kommer att accelereras. Så vi måste specificera när. Och då ser vi efter 2 sekunder om det släpps från vila. Så Vår systematik säger oss att vi ska börja och frilägga. Så Vi frilägger Trissa C. Då ritar vi den. Och Vad har den för krafter på sig? Jo, den har en spännkraft T. För tension. Så här ska det vara någon spännkraft i det här repet. Då blir man väldigt lockad att skriva MG här. Men om du var med på uppgifterna tidigare om till exempel hissen. En person i hissen som jag älskar att ta upp. En våg. I ett accelererat system så kan det kännas som att man lättar. Så frågan är, skulle det kunna spela roll här? Kanske. Så vi sätter inte mg. Däremot så kan vi vara säkra på att eftersom vi försummar massan här så kommer f lika med ma. Då är högerledet i ma är försumbart. Så det kommer att bli 2t här. Så det är viktigt att förstå att den här trissan rör på sig. Den kommer till och med att vara accelererad. Men det kommer ändå vara precis som ett jämviktsdiagram. Därför att m-trissa är noll approximativt. Vi fortsätter. Och Det värsta är att bli handlingsförlamad. Man fortsätter bara frilägga och tänker inte allt för mycket. Titta på trissa B. Vi följer här T. Om det inte är någon friktion i upphängningen här så är det spänning T här borta. Så vi har T här som verkar uppåt på block B. Neråt har vi då MG. Nu är stora frågan. Varför fick jag sätta MG direkt här när jag höll på att tjafsa om det här 2T här? Det här är ju en vikt. Det här är ju en trissa. Det här är ju inte trissans vikt det var en annan kropp som drog här. Oavsett vad som händer i systemet så kommer jorden alltid att dra med mbg på den här vikten. Så det här är ju kraften från jorden på vikten B. Och så kan vi frilägga A. Det spelar ingen större roll vilken ordning man gjorde det i. Då ser vi att på vikt A så har vi motkraften till den där kraften. Så har vi skrivit 2t här så måste vi skriva 2t här. Så det är Newtons tredje lag. Och anledningen till att vi håller på att vara så noggranna med friläggning det det och det och och är just så att många studenter gör fel på sånt här. Så att När du har friläggningsdiagrammen tydliga så ser du tydligt att ska det vara 2 t där så måste det vara 2 t här eftersom det här är motkraft till det där. Och samma sätt här så är det mag precis som det här var mbg. För b så kan vi välja plus neråt. Summa fy vi har valt neråt plus så vi har mbg t uppåt så vi minus t och det ska vara lika med mbab. Notera att det här är det abstrakta, det allmänna, f lika med ma. Och jag skriver så här med kolon för att det jag säger att i det här fallet så ser min specifika implementation av den här allmänna formen ut så här. Nettokraften är lika med massa gånger acceleration på det här objektet som vi pratar om. Så har du bra systematik så kan du lätt felsöka. Det ska stå b där. Då måste det stå b där och där. Så här får vi fy är lika med May. Då får vi mag-t 2 lika med m A, A, A. Som vi kallar ekvation 1 och det här är ekvation 2. Så kan vi börja räkna obekanta. Vi har tre okända som är T, A, A och AB. Men vi bara har bara två ekvationer. Man kan, hade kunnat säga att vi hade fyra okända och tre ekvationer. Men vi har använt upp ekvationen på den här för att bestämma att det ska vara två T där. Vi har också ett kinematiskt tvång. Som är att replängden måste vara konstant. Och I en video där jag diskuterar precis det. Så har du inte tittat på den så gör det nu. Så då tittar vi i bilden. Och Så ser vi att... Vad är replängden? Vi börjar från referensnivån. Så är det sa. Och så är det en bit här som är konstant i hela rörelsen. Så vi skulle kunna skriva dit den. Men det kommer inte att ändras så vi behöver inte. Så har vi sa. Och så har vi en till bit som inte ändras. Och så har vi sb. Det enda som skulle kunna ändras var 2 sa plus sb. Lika med en konstant l. Och då deriverar vi. Så det här är ett Tvång. Tvång betyder att det är tvingat att det här ska vara lika med det där. Så vi deriverar det med avseende på tiden. Då får vi derivatan med avseende på tiden av s är v. Derivatan av s är v. Derivatan av en konstant är noll. Igen. Så får vi alltså att 2aa plus ab b lika med noll. Så det här är vår ytterligare ekvation. Så nu har vi tre ekvationer och tre okända och vi kan lösa ut. Så Vi kan kalla den 3. Och då kan vi till exempel lösa 3. Igen. 3 igen säger att AB är lika med minus 2AA. Och En som är snabbare kan du kunna se det direkt här. Och Särskilt du som har provat själv. Du vet att, att det går dubbelt så mycket rep här som det gör där. Så B kommer att röra sig snabbare än A. Version 2. Ursäkta det blev fel där. Så du kan lösa ut att T flytta dit. T är lika med MA gånger G minus AA genom 2. Så vi ser att om det hade varit jämvikt, så noll acceleration, så hade t faktiskt varit lika med mag genom 2. Det vill säga att 2t hade varit mag. Det är du är van vid att det ska stå mag här, det gäller bara när det inte är en acceleration. Accelerationen här, om den är positiv och mindre än g, så blir det här något positivt tal, men det blir mindre än mg halva. Så det blir lite mindre spänning här om den här faller neråt. Då måste det kompenseras av att det blir mer spänning här än det hade varit om vi hade haft det här villkoret, så vi hade haft jämvikt. Så jag säger ekvation 1 mbg-t är lika med mb gånger ab men ab var ju lika med minus 2aa. T hade vi där. Får vi stoppa in där så får vi mbg-ma halva g-aa. minus aa. Och så flyttar jag över det där till vänsterledet så får jag plus mb gånger 2aa lika med 0. Så ska vi lösa ut aa. Så får vi samla upp termer. aa gånger ma halva plus 2mb. Och På andra sidan har vi då två termer med g. Vi har ma, halva, den där termen. Minus, vi flyttar den på andra ledet, så vi har MB vi mbg. säga aa lika med ma inom 2 minus mb genom ma inom 2 plus 2mb gånger g. Så vi ser mycket riktigt att accelerationen är större än 0 om ma är större än 2mb. För Då är ma och halva större än mb så då blir det här positivt. Och Då faller a nedåt. Så på så ser vi att det är 120. Så då får vi 100 halva, då får vi 50 minus 20 delat med 50 plus 40g. Så då blir 30 genom 90 som är en tredjedels g. Så i siffror så blir det här runt 3,3 m sekund s 2 Eftersom det är positivt så är det nedåt. Så Då ser vi att AB är lika med minus 2AA så det är minus 2 3 G så det blir ungefär 6,5. Och Det måste ju vara så att B måste åka upp då om A åker ner. Men Det som jag sökt var VB efter 2 sekunder. Det här är konstanta accelerationer. så Då får du använda dina formen för konstant acceleration som vi ska vara försiktiga med. Vi vet att A är lika med dt, Det gäller ju alltid. Vi har att dV är lika med ADT. Vi integrerar bägge sidorna så vi får att V minus V 0 Om vi börjar från V 0 till V är lika med A gånger T. Det vill säga V är lika med V 0 plus A T. Men när vi börjar få vila så är det här noll. Så vi behöver bara multiplicera tiden med accelerationen. Så Vb vid 2 sekunder blir bara minus 6,5 gånger 2. Som är ungefär 13 meter per sekund och det är uppåt. Så när det gått 2 sekunder, den här går fortare och fortare fortare. Så åker det med 13 meter per sekund uppåt och det är väldigt snabbt. Och det är klart att det här förloppet kommer ta slut, så allt när den här slår i där då kommer dynamiken ändras. Det blir ytterligare kontaktkrafter här som vi inte har tagit hänsyn till i den här uträkningen.